får vi se. Det är derby här. Frej går för Finn, men Finn är inte långt efter där. Bra kört, killar. Kommer snabbt in på andra rakan. Frej, inga konstigheter i kurvan. Snyggt och prydligt. Bra kört av Ängelholm som har ett rejält gäng här idag. Det gillar vi. Och Frej glider över där på första plats. Och Frej andra plats. Bra kört. Vi har